hade jag tänkt att göra en ny Sims-video, för det var ett tag sedan vi spelade Sims nu. Så jag kommer inte riktigt ihåg vart vi var. Jag tror att vi hade gjort Selmas barnrum. Jag minns inte. Så vi får helt enkelt gå in och kolla. Men det ska bli kul och spela lite Sims. Och ja, vi tar väl och hoppar in i Sims direkt och ser vart vi var någonstans. Så, nu är vi då inne i Sims här. Så, jag är lite trött idag. Jag har inte sovit jättebra, men här har vi då familjen Torsgården, så vi tar och går in på dem då ju. Jag tror faktiskt att vi inte har jättemycket kvar om jag minns rätt. Jag hoppas att det är så, för det hade varit kul. Alltså i själva huset, vi har ju hela trädgården kvar också, vet jag. Och det är en hel del det. Men det får vi också fortsätta med någon gång. Först och främst så gör vi klart inne i huset. Ska bara se så vi kommer in. Det tar alltid sån tid att komma in i Sims när man skärminspelar. För skärminspelning tar, alltså det tar väl typ så mycket på datorn att det laggar extremt mycket. Det är jättesekt, men det är så där. Ska vi se. Svarar jag på en snap här under tiden. Sådär. Nu är mobilen borta. Och nu ska vi bara se så vi kommer in. Jo, jag funderar faktiskt på att skaffa fler packs och sånt till Sims. Så jag hade jättegärna velat veta vilket som är ert favoritpack. Kommentera det nere i kommentarerna. Och YouTube brukar stänga av mina kommentarer, så för att de inte ska göra det nu så kan jag säga YouTube, jag är 20 år, jag är inget litet barn. Även om jag ser mindre ut än vad jag gör, men det kan jag inte hjälpa. Så stäng inte av mina kommentarer. Så kommentera gärna nedanför vilket som är ert favoritpack, så jag får lite tips och så på vad jag ska ladda ner och vad ni tycker att jag ska ladda ner. Vi är i alla fall inne i huset nu, som ni ser. Byggläge. Ska vi se. Sådär. Hela nedervåningen var klar. Och så var det Selmas rum, va? Eller? Ja, det måste det vara. Jag tror det är Selmas rum. Och så ska vi ha Sveas rum. Vi kör väl det här då, precis bredvid. Vi börjar med någon... Vi börjar med att tappa bort fönstren. De är inte snygga, de här. Eller, alltså, de passar väl till vissa hus. Men inte till detta. Så vi börjar med tapet och sen... Så ska vi göra så här. Så som man ser lite mer. Plus att jag ska sätta ut en lampa ganska snart. Men först tapet bara för att se vad jag ska ha för grund typ. Alltså det här var inte bra. Varför är jag seg idag? Nej, inte bilar. Den här tycker jag är jättegullig, men vi ska inte ha den. Är det bara som eller vad är det nu? Ja, det är bara som. Den här är gullig också. Kanske. Och den här är ju urgullig. Det här känns ju som någonting fast som de skulle kunna ha, fast jag tycker typ att den var lite för ofärgglad. För att vara ett barnrum, tänker jag. Här. Skum. Detta. Pokémon-bollar. Jag har laddat ner mycket moddar. Den här är fin också, som Selma har. Men det känns lite tråkigt om hon ska ha samma tapet. Fast på andra sidan så är den ju väldigt fin. Och det känns verkligen som någonting man skulle kunna ha. Men vi kan också ta den här. Den är också jättegullig.
Vi kör på denna tapeten faktiskt. Det gör vi. Så nu drar vi en lampa. Så att det blir lite ljus. Belysning. Taklampa ska vi ha. Den här är jättegullig. Fast hon ska inte ha den. För att jag tycker inte den passar in så bra. Men den är gullig. Men jag funderar på den här. Det känns bara som att jag typ alltid har den här lampan. Men jag gillar verkligen den. Vi har en Selmas också, va? Ja. Jag gillar verkligen den. Men sen finns det ju också de här. De är också jättegulliga. Men jag vet inte, det känns liksom inte som deras stil riktigt. Så jag tror att det får bli den här. Samma lampa som alltid i barnrummen. Får det bli så. Då ska vi ta en säng och jag tänker att hon ska ha sin... Jag tänkte säga här, men nej. Jag funderar på om vi ska... Nej, jag vill ha huset så. Det känns så stort, hennes rum. Eller stort och stort, det är så otroligt avlångt. Jag hade typ velat få det lite mindre nästan, men... Det är som det, vi börjar så här. Vi börjar med en säng. Jag vet inte vilken säng jag ska välja. Men här är ju en säng. Jag har Selma. Hon har en sån, den är ju jättegullig också. Här är en. Jag vill inte ta samma som jag alltid använder. En sån, det är väl en sån Selma har typ. Något sånt har väl hon. Ja, hon har nog den. Det finns ju den, men det fanns bara en färg, så nej. Den finns. Nej. Finns mycket att välja på. Men den här, oj, jag menar den här. Den är urgullig också. Den tycker jag passar bra. Eftersom att Svea är lite mindre så vill man ju att hon ska... Alltså någonting i hennes rum får ändå markera att hon är lite yngre än Selma. Så en sån här säng blir perfekt tycker jag. Sen sätter vi ut lite såna här möbler. Jag vet inte riktigt hur de ska stå. Men det här är såna möbler som jag tycker passar in. Sen så kanske hon vill ha en sån här docksäng också. Det får vara en docksäng. Vi byter färg och allt sen. Vi börjar uppifrån. Så. En sån här kanske. Det är ju lite den gammaldagsa stilen som man vill ha. Vi sätter den där. Vad är detta? Är det en säng? Vad är det? Det var också en säng. Den här kanske hon vill ha. Alltså jag gör alltid så här att jag bara sätter ut massa saker ni som inte sett mina Sims-videos förut. Eller jag inte alltid, men oftast om man säger så. Väldigt ofta brukar jag göra så. Den är också jättegullig. Det är skrivbordet, men ja, hon är på gränsen till för liten kanske för att ha ett skrivbord tycker jag nog. Men vi får se. Selma har inte så mycket saker, nej. Jag funderade på ett skötbord, men jag vet inte. Det kanske man kan ha här. De har ju som en liten lekställe där kanske. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det, utan jag har börjat så får man se. Wow, den sängen var ju jättefin. Wow, den var skitfin. Men de ska inte ha den, men den var verkligen jättefin, det var den. Den här soffan funderar jag på om vi ska sätta ut här. Vi bara sätter den så fixar jag till det sen. Vi kommer nog göra det idag också tror jag. Tanken är att vi ska hinna göra så mycket som möjligt idag. Nu har vi satt ut lite möbler. Och jag tycker faktiskt att den här docksängen ska stå där bredvid hennes säng. För när jag var liten så gillade jag att ha min docksäng vid min säng. Så därför tycker jag att den passar bra där. Nallen kunde inte sitta där insåg jag. Men Nallen kanske kan sitta sådär. Vi ska skriva in mitt mod som jag alltid skriver in. Eller mitt och mitt. Men det är bb.moveobjectson. För då kan man, sätta saker precis där man vill ha dem. Titta, jag kan liksom sätta den inne i väggen. Och så kan vi trycka på allt och sätta den typ där. Så blir det jättebra. Jag tror hon ska ha båda dem, kanske skrivbordet också faktiskt. Selma har ju en sån där som skrivbord, men det är ju roligt också om de inte är riktigt likadana. Sen har jag för mig att de har väl något skåp som är gult. Jag tänkte säga sånt här, men nej, för det är väl... Ja, det går inte att ändra färg. För det är väl typ någon glasskåp som de har.
egentligen, tror jag. Minns inte riktigt helt. Men vi sätter upp lite saker. Eller ja, sådana saker kanske ska vara högst upp. Eftersom Svea fortfarande är väldigt liten och kanske inte ska leka med porslinsaker själv, tänker jag. Sen vill jag att de inte ska ha riktigt samma saker. För det är roligast så att de har lite olika saker. Och så kan de ju leka med varandra saker också, såklart. Men att de har lite olika saker. En nalle där. Eller Svea kanske kan ha sin nalle. Åh, där ja. Det finns också rosa. Eller ska vi ha en blå? Så vi får lite variation, såklart. Så kan hon ha en blå nalle där. Jag måste ladda ner dockor eller någonting. För det är någonting som jag verkligen saknar nu. När jag gör hus och så. För det är ju roligt att ha lite dockor i en docksäng. Nu vill jag habbla lite småsaker. För jag tänker att det kan vara kul att ha lite småsaker. Bland annat en ryggsäck. Så kan vi ställa den. En nappflaska. Jag funderar lite på om den kanske egentligen skulle stå här eller något. Kanske att den ska göra det. Vi får se. Jag ska flytta på den här. Nej. Det ska jag inte. Jag ska flytta på den här. Dit. Garderoben ska stå kvar här. Den här ska vara ovanför Sveas säng. Så kan vi göra så här. Så blir det som en liten avdelning här också. Det är ju mysigt. Jag tycker i alla fall att det är jättemysigt. Och så kan vi faktiskt göra så här. Undrar vart den är någonstans. Jag ska bara hitta den. En iPad, men det var inte det jag tänkte på. Men det kan hon också ha. Har Selma någon? Jag tror inte Selma har någon, så Selma får en egen också. Jag tror inte de har varsin egen iPad på riktigt. Jag vet inte ens om de har någon. Jag tror inte det heller, men de får ha det nu. Vi går över hit, för här finns det i alla fall. Den här tänker jag på, en liten pingvin-tv. Ta den grön. Titta vad gulligt! Jag tyckte att det var jättegulligt att ha den här. Så kan man liksom ställa nappflaskan här också. Åh, det var passande tycker jag. Selma hade ju kanske också velat ha en tv, men... Nej, Selma får inte ha en tv. Vi säger att hon inte vill ha en tv, utan det var Svea som ville ha det nu. Så, jag tyckte det var lite roligt att göra så, för det är inte riktigt så som jag brukar bygga barnrum. Vi går in här igen. Pyssellåda kan vara kul att ha. Där. Åh, vad gullig. Vad är det? En ryggsäck. Den här är ju... Nej, åh. De här är jättegulliga. Det är såna här små bilder på ett barn som man kan låtsas i hon. Det är ju jättegulligt. Det måste ju Selma också ha. Faktiskt. Så. Perfekt. Nej. Den här, den är gullig. Vi sätter den där. Vad ska hon mer ha, tro? Vad är detta? Barnbråte. Ja, det kan vara bra att ha. Typ. Där, så. Det är ju ändå ett barn. Lojor, men det ska vi inte ha här. Det ska vi i och för sig ha i skötbordet. Vi sätter dem där så länge. Oj! Nu ska vi se vad vi hittar mer för skojigt. Den här är gullig också, en liten korg. Den här är inte att sätta hyllan, den går dock. Ja, vi sätter den där. Nej, nej, det gör vi inte. Helena har ändå någorlunda bra ordning på sina barns saker tycker jag. Eller ja, väldigt bra ordning faktiskt. Vilket är fantastiskt alltså. Men den här är ju gullig. Den ska hon ha.
En liten panda kan hon ha. Det gick inte att sätta i hyllan, det var lite tråkigt. En bil kan hon väl ha. Jag vill att hon blandar lite färger. Åh, den är gullig. Eller gul kanske finns. Ja, den tar vi. Så. Sen går vi över. Hit, för här finns allt möjligt också. Typ som klänning. Vad är det här? Här är det också då. Nej, det var inte. Va? Okej, det är nackdelen. Att man kan, alltså vissa saker som man laddar ner, de funkar inte. Vi ska se om hon ska ha någon sån här gullig kudde. Den här gillade jag. Vad svårt det var att placera ut den där rätt då. Nej. Jag vill ha den. Ah, hej. Det går inte att sätta den så som jag vill ha den ju. Det går inte alls. Vad tråkigt. Ah, ja, vi sätter den så där då. Det blir bra det också. Jag tycker faktiskt att vi ska ha en sån här hylla också, som Selma har. Och sätta där. Så. Så ska Svea också få en klänning, fast den här. Så. Här är en kudde också. Den kan man ju ha här. Åh, så gulligt. Nej, den blir det inte. Nej. Ja. De här är ju söta, men... Jo, det går. Wow, då måste vi ju... Ah, nej, de gick inte att ha där. Okej, men där går de att ha i alla fall. Vi ska se vad som finns för färg på dem. Den passar bäst in i barnrum. Nu har vi tecken också i olika. Den här är ju riktigt gullig. Så ja. Det kanske Selma också skulle ha den här egentligen. Ja, det ser lite konstigt ut med Selmas säng. Men det blir bra ändå. Vi tar samma kudde till Selma också tycker jag. Nej. Oj. Ja, det gick inte att sätta i Selmas säng tydligen. Nej. Okej, men täcket får vi nya med oss med i alla fall. Nej, den går inte att använda tydligen. Vad går egentligen att använda? Nej då, det finns massa saker man kan använda. Den här är ju gullig också. Den har ju kanske passat bättre, men ja, hon har ju så pass stort rum också att det behövs ju fyllas ut lite. Tada! Nej, den ska hon inte ha. Det blir bara jättekonstigt. Ja, men vi har väl kollat klart för nu kanske. Bara att jag ska göra så här också. Nej, inte så. Vi gör så här. Innehåll. Eget innehåll. För det är sånt som jag har laddat ner. Så kanske vi hittar något skojigt också. Jag vet inte, men... Och där är en som måste man ställa den. Ja, man måste ställa den på golvet. Vi ska på alla ju. Så ja. Mycket bättre. Vi ska ju såklart... Åh, här är en sån. Till Selmas kök. Den måste hon ju ha. Såklart Selma ska ha en sån till sitt kök. Selma kan få ha sin ung. Typ sådär. Det blir bra. Den är gullig också. Och den är så gullig. Den passar perfekt att ha där. Det är bara att hyllorna är rätt tomma. Vi kan ta en sån här. Nej, den var man tvungen av på golvet.
En liten tavla. Nej, den funkar inte heller. Den är gullig. En liten lampa. Nej, det var det visst inte. Det var bara en dekoration. Jag hade för mig att det var en lampa, men det var bara en dekoration. Men det är fint. Vad är det? Nej, den passar inte så bra in. Men den här! Och den! Fast den ska vara typ här då. Så, så gulligt. Och den här? Nej, det var bara på den första då. Kolla, det är ballonger! Vi sätter dem där. Selma ska ju ha någon också såklart. Jag vet dock inte vilken än bara. Och den här var ju gullig. Den var ju jättesöt. Så. Och. Ja. Vi sätter den tavlan här istället. Vi ska ha fönster sen också. Det får jag inte glömma. Det hade varit så typiskt mig att glömma helt och hållet. Mm, den är gullig, men det känns inte något som Helene skulle ha till sina barn. Men den här, den känns väldigt bra. Känns kanske inte riktigt som något hon skulle ha heller, men man får ju ändå ta en matta som existerar. Här annars. Där. Då får den... Det är fint med rund matta i avlångt rum också, tycker jag. Vad ska vi mer ha? Inte det? Jo, det var en stor bil. En väldigt stor var det. Sån här är ju jättegullig. Jag tänker att vi fixar lekrummet här lite, för jag känner mig klar med Sveas rum. Vi sätter den här. Det är lättast så. Runda av lite. Oj. Så. Just det, stol var det också, men det kommer vi till. Tror jag. Åh, den är ju gullig. Så, den är ju jättesöt. Vad är det? Jaha, okej. Okay. Fint. Nej, en sån här ska vi ha. Blå, för att variera lite färg. Okej, okay, nej, den rosa passar bäst. Så, men nu så ska vi ha någon belysning för... Vi behöver någon bra belysning. Belysning. Kryssa bort den där. Så. En praktisk belysning i ett lekrum. Det skulle ju kunna vara den här, men den är väldigt tråkig. Så jag vet inte. Vi skulle ju dock kunna ha denna, kanske. Både där och där. Den gav väldigt bra belysning också. Ja. Vi ska ha... Någon matta. Den är väldigt fin. Så jag funderar på den. Den är också väldigt stor, vilket är praktiskt till ett lekrum. Tycker jag. Ja, jag tycker den passade väldigt bra. Eftersom att den är stor och härlig, det är bra till ett lekrum. Så den här funderar jag också på att göra så här med. Kolla. Det blir en stor. En stor hästvagn. Det är ju jättegulligt. Och så kan vi göra så här. Klick, klick, klick. Så! Kolla vad härligt! Nu drar hästen vagnen. Ett hus måste vi såklart ha. Jag funderar på ett så här gammalt slott kanske. Ett lila, eller vad är det här?
Ett lila kör vi på. Ja, det är väl härligt. Eller ska vi ha kanske så det matchar ihop det rosa. Det är bara det att jag tycker att man ska variera färg till barn. Men det är klart det är roligare om det matchar ihop också. Så. Sen är det väl här någon. Jag vet inte riktigt. Jag tycker vi nöjer oss så här med lekrummet. För jag vet inte ens om jag kommer ha kvar det som lekrum. Eller om jag kommer göra om det till något annat. Ja, det var i alla fall sista rummet. Så jag tycker faktiskt att vi tar och gör i ordning vuxenrummet också. Eller vi gör så här. Klick, klick, samma tapet där. Vill jag ha, inte där. Utan här, så det hänger ihop. Så. Nu ska vi se vad de ska för tapet i sitt rum. Och jag tänker ju någon neutral också. Jag funderar kanske på någon sån här. Känns lite som om de skulle kunna ha. Eller den. Jag vill ha någon som är lite mörkare typ. Jag vet dock inte vilken. Det är väldigt svårt att välja. Kanske. Vi får se. Alltså det här med att välja, det är verkligen jättesvårt. Finns ju den här också. Den är ju nästintill likadan. Men jag hade velat ha typ sådär. Något sånt vill jag ha. Men den finns inte i grön. Nej. Okej, men vi kör på den här tapeten. Det blir bra. Så nu ska vi ha en säng. Så, en dubbelsäng. Jag tänker mig något sånt här. Ungefär. Men vi ska se om det finns någon annan som jag hellre vill ha. Det finns inte så jättemånga sängar. Jag har inte laddat ner så många. Men det är typ den som har snyggast. Nej. Alltså den hade ju lite skumma färger måste jag erkänna. Den hade väldigt skumma färger. Det matchade inte alls in. Alltså jag vill ha någon snygg sänggavel men jag hittar inte någon som jag tycker passar. Skulle ju kunna ta den här. Den matchar in rätt bra i alla fall. Ja. Vi får köra på den här. Inte jättesnyggt, men det går. Någon lite gammaldags spegel, den här. Vi sätter den där. De ska ha någon garderob. De har ju typ någon sån, så den blir bra. Ska bara sätta den så att det ser bra ut. Mm. Det blir bra. Sen ska vi ha något sängbord. Och jag funderar på. Det känns för mörkt jämfört med resten av inredningen. Det blev väldigt mörkt med svart. Vad ska man ha? Den här kör vi på. Det får bli bra.
Alltså jag blir inte alls nöjd med detta sovrummet, men jag har inte så mycket saker nedladdat. Inte till såhär vuxenrum. Den var ju egentligen snyggare kanske, men den passar inte riktigt in heller. Jag tänker att hon ska få en lampa var. Så. Och sådär. Så ska vi ta bort fönstren. Så. Jag tänker att vi kanske kan ha en liten jobbhörna här, så ett skrivbord, inte fel. Här då. Vi har fortfarande ingen stol till Svea, kommer jag på också. Det ska vi ha, men det tar vi när vi väljer stol här förresten. Så, ett skrivbord. Det var det Svea hade. Något sånt är ju bra. Oj. Ja, men det skrivbordet blir bra. Vi sätter det så här, så att det ramas av, eller ramas av, jag vet inte hur jag ska säga, det var ingenting. Men det blev bra där. En stol. Den. Eller? Den kör vi på. Nu ska Svea få en stol. Vad ska hon ha för stol som är bra till ett barn? Vad hade jag på Selma? Oj, en sån stol. Nej men, den måste vi byta ut. Den är gräslig. Jag vet att det var för att jag inte hittade någon. Men det var verkligen det värsta jag har sett. Hur tänkte jag? Så, mycket bättre. Vi kör den till Svea också. Så. Det ser väldigt tomt ut här, så jag tänker att vi kan sätta ut något kul. De ska få en matta också i sovrummet, men vi behöver sätta ut något kul här, känner jag. Jag har dock ingen aning om vad. De kan ha ett litet akvarium, kan de ha. Så! Det ramar av fint. En dator. Hon har väl en Apple, så... En Apple får det vara. Visst är det grönt eller något? Nej, det var den som var bäst. En iPad. Sen tänker jag att det ligger lite säkert block och sånt, skulle jag gissa på. Nej, den här vill de ju ha. Det är ju ett ultraljud. Ja. Och så vill de ha lite bilder på sina barn. Det kan vi sätta. Där. Pennor. Där är dock barnpennor, men vad gör det? Ingenting. Här. Sådär! En taklampa var det också. Sen är vi klara med det. Jo, en matta också. Ja, det är mycket som ska upp. Den här är faktiskt riktigt fin, tycker jag. Men den här. Den kanske är mer i deras stil, så vi köper den. Och så ska vi ha en matta. Ja, vad för matta? Finns den någon bra färg? Nej. Den här möjligtvis. Men jag vet inte om det är någon matta de skulle ha. Men sen så tycker jag om den. Men det är ju en annan sak. Men
Vi kör på den mattan, det blir bra. Så nu är faktiskt hela övervåningen klar. Jag är nöjd. Vad tycker ni? Jag är i alla fall nöjd. Det är det viktigaste. Jag gjorde det bästa med de sakerna jag hade. Det är väldigt tomt på balkongen. Någonting får vi väl ha på balkongen ändå. Nej, men det blir bra. Och så kan de... Så, får han sån liten barnstol. Det är jättegulligt. Nu är hela huset klart! Yay! Så här ser det ut. Så nästa gång är det dags för att börja på lilla ladugården här, eller garaget, eller vad det blir. Jag vet inte riktigt vad det ska bli ännu. Men, ja, det blir nog ett garage, skulle jag tro. Fönster och så kan vi... Vi var ju inte alls klara. Vi måste ju ha fönster. Men... Seriöst. Okej, vet ni vad? Det vill inte funka. Jag löser det till nästa gång. Jag fixar den här i röd panel och sen sätter ut lite fönster. Det är inte jätteroligt att se, så ni missar ingenting. Så börjar vi på garaget nästa gång. Så jag hoppas att ni har gillat att hänga med mig i Sims. Och glöm inte kommentera vilka packs jag ska ladda ner. Så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort, sprid kärlek, det är jätteviktigt. Hejdå!